Då är det första dagen, torsdag, i vår lilla, vårt lilla helsäventyr. Ja, det känns sjukt bra. Du fick platsen där bak. Ja, jag fick plats, men det är detta jag lever för, så jag offrar mig. Nice, offrar dig. Och den nya iPhone också. Ja, det är den nya broken screen. Broken screen. Det är riktigt gött och så. Nice. Det kan vara head and shoulders. En synnerligen schysst bandwagon. Okej, okay, då börjar vi paketera. Jag vet vad jag köpt till perrongen-gigget. Vad köpte du? Jag var inne på Tiger och så jag köpt sådana lysrör. Soft. Kan man slänga ut dem i publiken? Det var ett bra symbol om man vill vara med sig, va? Får vi ihop det här? Ja, ja, men det här går ju ihop. Och så lägger man den på sniskan där någonting. Nu är bilen officiellt packad, och med packad menar jag, there's not much room left. Här har vi en backdrop som är mitt i allting, och Christian ser glad ut. I am happy. Det är gött. Och Hugge försöker plugga juridik. Går sådär. Ja, det går. Emil, jag har lyckats få fram. Emil låtsas göra någonting och de andra kör. Idag ser det ut så här. I helvete heller. Åh, ni kör Cell of Dancer. Yes. Den är med. Känns bra, eller? Är den vettig? Någonting du skulle vilja ändra på? Nu har vi anlänt i Stockholm och Bord och Tuck. Här ser den. Den ska vi inte ha ikväll. Och kanske ska sätta på blixten. Wow. Dislocator, Bord och Tuck. Och det var jäkligt kul, var det faktiskt. Det ska bli kul att spela vidare i Lund imorgon, Hallands nation. Men först så ska vi ta oss hemåt i vår finfina bil. Så tack för att ni har tittat, och hoppas vi ses imorgon klockan 00:00 på Hallands nation. Ha det bra, ciao.